Hej på allesammans och ett varmt välkomna tillbaka hit till min kanal. Idag är jag tillbaka med en liten haulvideo. Det är nämligen så att jag har i samarbete med Ekonatur fått hem ett fullt paket med massa hudvård, hårvård och sminkprodukter som jag idag tänkte visa. Vad det är för produkter jag har fått hem helt enkelt. Och självklart så kommer jag lägga en liten länk här nere i beskrivningen. Om det är så att ni kanske blir lite intresserade av att testa något av det jag visar här. Eller bara lite nyfikna på vad de har för produkter utöver allt det här. Så finns det en länk nere i beskrivningen där ni kan gå in och kika på Ekonaturs hemsida. Så först ut så har vi shampoo och balsam ifrån märket Puro Bio. Och jag älskar deras sminkprodukter, så när jag såg att de hade kommit ut med hårvård så var jag jätteintresserad av att testa det. Så först ut så har vi deras shampoo, och det här är deras gentle shampoo för normalt och torrt hår. Passar mig superbra, och alltså den här doften på det här shampoot är, alltså det luktar så himla fräscht så att jag bara önskar att ni kunde lukta ifrån videon här. För att jag älskar verkligen doften. Och jag upplever att det luddrar väldigt mycket, och jag älskar shampoo som luddrar, så att det är väldigt drygt shampoo, vilket jag tycker är jättebra. Lukten, det luktar blommor, väldigt så här, jag tänker på vår och sommar när jag luktar på det här shampoot, supergott. Sedan då ett tillhörande balsam, också samma lukt, love it very much. Och det här balsamet gör exakt som ett balsam ska göra, det får mitt hår att kännas jättemjukt och fräscht. Så det är jätteroligt att ha fått testa nu då deras hårvårdsprodukter. Och jag bara totalt älskar dem lika mycket som jag älskar deras skönhetsprodukter eller smink. Nästa produkt ut är faktiskt en av mina absoluta favoriter. Jag har ju beställt hem den här tidigare från Ekonatur och jag bara totalt älskar den. Och den kommer från Soyagoes Pretty och är deras Cleansing Face Foam. Det här är verkligen en av de bästa ansiktsrengöringarna jag någonsin har testat. Den är väldigt skön på huden. Vissa produkter tänker eller känner jag att de torkar ut min hud. Men den här tycker jag är jätteåterfuktande. Det känns liksom fräscht. Det känns inte torrt på något sätt. Det känns återfuktande. Och den tar bort sminket. Alltså superbra. Så att den här älskar jag verkligen. En annan sak som jag beställde hem som är mina absoluta favoriter, och det är ansiktsprodukter, och det kommer från iPlusM. Jag tog deras dagkräm, jättebra, alltså jag älskar verkligen den här dagkrämen, den är jättedryg, man behöver inte mycket för att det ska räcka i hela ansiktet, den luktar väldigt väldigt fräscht och alltså den är helt fantastisk. Och då beställde jag även deras serum också. Och det här serumet är, ja men det är typ heaven in i liten flaska. In i liten flaska. När jag använder de här produkterna, min hud har aldrig varit så fin som den är när jag använder de här produkterna. Så att de kommer jag alltid tillbaka till. Sen har jag faktiskt en ny produkt, eftersom jag älskar iPlusM så himla mycket. Så har jag faktiskt en liten ny, eller en ny för mig då. Produkt här, och det är deras fotkräm. Det står även att man kan använda den för händerna. Så här ser den ut, och jag måste lukta på den här, känner jag. Jag älskar ju lukta på produkter, som ni kanske vet om ni har följt med ett tag. Det har lite den här doften som de andra IM-produkterna har. Väldigt fräsch doft. Känns jätteskön. Jag hoppas verkligen att det här är en sån kräm som sjunker in snabbt i huden. Och jag tänker jag kör väl, jag har två stycken produkter till från iPlusM, så att vi kör väl dem direkt nu när vi ändå är igång. Och då har jag faktiskt en deo här, och den här har jag aldrig testat tidigare. Det är en sån här bara roll-on. Och när jag fick hem den här så såg jag att det står for men på den, så att den är för män egentligen. Men jag tycker att, för när jag luktar på den här så tycker jag att den är väldigt neutral doft. Jag skulle absolut kunna använda den här även att det står män på den. Liksom, hallå. Den sista produkten är från iPlusM, är ett läppsyl. Och jag tror att det här var en nyhet. Och den här känns
så himla återfuktande. Den är jätteskön på läpparna och ja, men alltså helt amazing. Ett helt vanligt läppbalsam helt enkelt. Och nästa produkt upp är faktiskt ifrån Puro Bio och det är deras Sublime Foundation. Jag tror också det här var en nyhet. Jag kan inte komma ihåg att jag har sett den tidigare på Ekonaturs hemsida i alla fall. Och alltså den här var så himla bra. Jag testade den för första gången nu när jag gjorde den här sminkningen då med produkterna. Och jag tycker att den täcker förvånansvärt bra för att vara en foundation. Annars så brukar det oftast vara att foundation ska jämna ut hudtonen och att concealer ska täcka. Men för mig tyckte jag det räckte helt totalt att bara använda foundation för att jag tyckte att jag fick ett väldigt fint resultat. Så att jag behövde liksom inte någon concealer. Och samtidigt så känns den väldigt lätt på huden. Annars kan ju sådana foundation som är lite tjockare i konsistensen kan ju kännas väldigt sminkade. Att man verkligen känns att man har smink på sig. Men det tycker jag verkligen inte den här gjorde. Jag tycker den är jättebra. Och jag har den i ljusaste färgen om det är någon som undrar. Jag får be om ursäkt om min hals. Men att jag har precis varit sjuk. Så att min hals är lite sådär. Och min röst kanske inte riktigt vill vara med hela tiden. Men jag ska försöka att klara av att spela in hela videon i alla fall. Så vi kan köra på den här. Och detta är faktiskt Puro Bios senaste inkomna produkt. Och jag kan säga att jag har testat den här en gång till den här sminkningen. Och jag total älskar den. Ni kanske kommer ihåg att min absoluta favoritmascara kommer ifrån Puro Bio. Och den har fått sig en liten konkurrent kan man säga. För att den här mascaran älskar jag. Jag älskar verkligen hur den här mascaran får mina fransar. Och att man kan bygga upp den utan att, att liksom bli klumpigt och så. Bara total älskar den. Så himla bra. Jag tycker borsten är lite rolig för att den är lite skruvad. Jag vet inte hur man ska förklara och jag hoppas att ni ser det där. Så att det är lite speciell borste på den. Och nej men alltså jag har verkligen inget ont att säga om den här. Double Dream Mascara Supreme heter den i alla fall. Sen har vi två stycken ögonskuggor här som jag ska visa er. Och ni kanske ser att jag har lila och svart på mig idag. Och det är Domma som jag har på mig. Så först och främst så är det en jättefin lila, lite metallikfärgad ögonskugga. Den här är i färgen 06. Tycker den är super super fin och som sagt den här är lite skimrig. Superhärlig. Jag tycker verkligen, verkligen om färgen. Och det är lite kul för jag använder inte så mycket lila ögonskuggor. Så att det är jättekul att jag kunde lite experimentera med en ny färg. Sedan då så har vi en svart ögonskugga. Och det här är färgen 04. Och den här tycker jag är super super fin. Jag behöver inte alls mycket liksom ögonskugga för att få upp pigmentet. Vissa svarta skuggor kan ju vara att det nästan blir grått istället. Men den var superpigmenterad och väldigt lätt att blända ut. Så att de två tycker jag om jättemycket. Och det är ju såna här små refill typ. För att jag har ju redan en palett med lite ögonskuggor och så. Så jag tänker att jag ska sätta i dem i min palett som jag redan har. Ja just det, sen har vi den här lilla förpackningen. Och den här kommer då också ifrån Puro Bio och är deras ögonskuggs primer. Och det jag kan säga om den här är att jag tycker att den funkar jättebra. Jag kan vara ärlig och säga att jag har inte testat så jättemycket ögonskuggsprimer tidigare. Så att jag har inte jättemycket att jämföra med. Men det jag kan säga är att jag tyckte den var jättelätt att arbeta med. Och jag tycker ändå att den liksom fångar upp pigmentet av ögonskuggorna jag jobbar med väldigt väldigt bra. Så att det här tycker jag verkar vara en jättebra primer. Nu har vi kommit till den sista produkten och detta är lite blenders. Just den här är en av mina favoriter. Här har vi dem och det är ett tvåpack så att det är en lite större och sen är den pytteliten. Alltså ser hur liten den är. Den är supersöt. Men det här tycker jag är perfekt att använda liksom till foundation och denna till concealer. För att
Använder man den här lilla så kommer man verkligen åt överallt, i alla vrår, i alla veck och allting. Superbra. Och de här är väldigt mjuka men inte för mjuka. Det är perfekt liksom konsistens på dem. Och nej men alltså jag älskar de här. Och just att det är två pack liksom, en lite större och en lite mindre. Det kan inte bli bättre. Men så mina vänner, det var faktiskt alla produkter som jag hade att visa er här idag ifrån Ekonatur. Och är det så att ni kanske är lite sugna på att testa något av det här som jag har klickat hem, så finns det länk i beskrivningen där ni kan checka in deras hemsida. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon och skriv jättegärna här nere i kommentarerna ifall ni har testat något ifrån något av de här märkena, någon produkt som jag har visat upp, om det är något ni har testat. Skriv jättegärna här nere i kommentarerna vad ni tyckte och ja, tipsa varandra och mig. Annars får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång och ta hand om er och varandra. Ha det bra. Hej då!